Hej, välkomna till den här föreläsningen. Jag heter Karl-Erik Johansson och är pensionerad professor i veterinärmedicinsk bakteriologi vid SLU och närmare bestämt på institutionen för biomedicin och veterinär folkhälsovetenskap. Jag ska prata för er om ett projekt som heter Vetbakt-projektet och som handlar om en databas som innehåller information om bakterier utav veterinärmedicinskt intresse. Och startsidan på den webbplatsen kan ni se en bild på här. Och vi kommer återkomma till den i slutet av den här föreläsningen och så småningom under nästa avsnitt också. Här på nästa bild så ser ni en annan bild och den har inte någon direkt koppling till vad jag ska säga, men den illustrerar vad som finns i Vetbakt, alltså vilket bildmaterial som finns. Och jag kommer återkomma också till bildmaterialet så småningom. Syftet med projektet Vetbakt är att det ska vara till hjälp för veterinärstudenter och även deras lärare under bland annat bakteriologi och livsmedelsavsnittet inom kursen allmän sjukdomslära. Men även under andra kurser under hela veterinärutbildningen så kommer ni nog att få anledning att återvända till Vetbakt. Det har visat sig att Vetbakt också är användbart av praktiserande veterinärer som vill hålla sig uppdaterade inom området veterinärmedicinsk bakteriologi. Och folk som jobbar inom området, alltså BMA, forskare och så vidare, ska också kunna utnyttja den information som finns i Vetbakt. Idén till Vetbakt föddes för exakt 10 år sedan och Vetbakt innehåller idag information om mer än 200 olika bakteriearter som tillhör över 80 olika släkten. Och i databasen så finns det referenser till 100 litteratur, till 100 artiklar och andra webbplatser. Det finns idag mer än 400 bilder på kolonier, gramfärgningar, svepelektronmikroskopibilder, fylogenetiska träd med mera. Sen har vi några speciella sidor som vi kallar biokemiska tester, odlingsmedia och termer som innehåller cirka 100 olika poster där olika biokemiska tester beskrivs, recept för odlingsmedia finns och olika termer och begrepp inom bakteriologi förklaras. Under de här 10 åren så har det tillkommit ett antal tilläggsmoduler. Vi har en tilläggsmodul som vi kallar för Vetbakt-blogg. Och den kan användas av oss för att informera om nyheter i Vetbakt när vi har gjort uppdateringar, större uppdateringar, infört viktiga bilder och så vidare. Men kan även användas utav användare av Vetbakt. Studenter och andra som har nytta av Vetbakt kan använda det som ett diskussionsforum. Sen har vi en modul som heter Vetbakt Quiz och där är tanken att man ska kunna testa sina kunskaper inom veterinärmedicinsk bakteriologi och få direkt feedback på sina svar. Sen har vi en modul som vi kallar för Vetbakt Lab och den innehåller virtuella fall och laborationer. Och det är avsett för studenter framförallt för att de ska kunna ha ett komplement till de laborationer som görs på laboratoriet. Några kommentarer till Vetbakt och modulerna. Det är det att för att komma åt Vetbakt Lab då måste man ha lösenord och det kommer studenterna att få i samband med kurser. Men resten av Vetbakt kommer man åt utan lösenord. Det är fritt tillgängligt för alla. Om webbläsare inte fungerar, det finns äldre webbläsare som kanske fungerar sämre, då kan man lämpligen försöka uppdatera eller skaffa en ny webbläsare eller kontakta oss och se om vi kan göra någonting åt saken. De båda modulerna Vetbakt Lab och Vetbakt Quiz finns bara på engelska, men Vetbakt Lab, där finns fallbeskrivningarna också på svenska eftersom det kan vara lite svårt att känna till de engelska termerna för olika sjukdomar och symptom som beskrivs. Bildmaterialet i Vetbakt är som sagt var ganska omfattande och det kan vara bra för er att veta att det kan användas fritt. Det är fritt tillgängligt för alla icke-kommersiella ändamål om man bara anger källan
Och då enligt en sån här så kallad CC-licens, det står för Creative Commons. Det är en organisation som har byggt upp ett system för att ange olika typer utav copyright som kan vara praktiskt. Och just för Vettpakt så gäller den här 2-5-licensen som innebär att det är fritt att använda materialet om ni anger källan och om bilderna inte förändras. Just den här bilden visar en svepelektronmikroskopi utav sporer och proteinkristaller utav Bacillus thuringiensis. Det är ju den här bakterien som används för biologisk bekämpning utav insekter. Och just de här proteinkristallerna innehåller det här kryproteinet som gör tarmslemhinnan hos mygglarver permeabla och gör att mygglarverna dör om de utsätts för det här. Jag tänkte säga några ord om besöksstatistiken för Vettpakt. Det har ju ändrats mycket under åren och det ökar hela tiden. Och det kan vara speciellt intressant för er att se hur det ser ut under bakteriologikursen för veterinärstudenter. Och här har vi lite statistik från år 2012 och 2013. Och man kan titta på de gröna staplarna här som visar antalet besökta sidor per dag. Och vi kan se vad kursstarten är och när labbkursen slutar och när studenterna har sin tentamen. Och då kan vi se att högst besöksfrekvens, det har vi mitt under labbkursen. Och de här dagarna sammanfaller exakt med de dagar som kursarna gör sitt praktiska prov. Det vill säga att de får ut en okänd bakterie och ska bestämma vad provet innehåller för bakterie. Och då kan man ha väldigt stor användning av den information som finns i Vettpakt och det bildmaterial som finns där jämföra med vad man får fram. Så det är därför besöksfrekvensen blir väldigt hög under de dagarna. Och sen ser vi givetvis att besöksfrekvensen ökar också i samband med tentamen. Och sen när tentamen har varit, då minskar besöksfrekvensen markant. Om man vill veta lite mer om vilka som besöker Vettpakt så kan man också använda den här webbplatsen StatCounter som vi har Vettpakt registrerad på. Och så kan vi titta på hur mycket Vettpakt används och här ser vi kartor som man kan få ut när man har loggat besöken under 24 timmar. Och på en sån här karta får det rum 200 platser och vi ser här då att just den här kartan täcker mer än 200 olika platser från vilka Vettpakt har besökts. Och ni ser att alla världsdelar är representerade utom Antarktis. Man kan också få ut landslister. Och här ser vi att under de här 24 timmarna så har vi haft besök på Vettpakt från 43 olika länder. Och sammanlagt kan vi säga att vi har haft besök från över 100 olika länder på Vettpakt. Det finns andra webbplatser som hänvisar till Vettpakt och Wikipedia förstås, där finns Vettpakt med. Det finns en webbplats som heter VetFOAMed och det står för Free Open Access Medication, alltså Medical Education for Anyone, och där har man listat Vettpakt. Det finns en organisation som heter European Association of Veterinary Laboratory Diagnosticians som har Vettpakt som länk på sin webbplats. En annan webbplats, newvet.org, som innehåller information om öppna källor eller källor för veterinärmedicinsk utbildning, kan användas av studenter och vem som helst helt enkelt, och där finns Vettpakt med som länk. Och så har vi en webbplats för virtuella böcker inom veterinärmedicinen, VifaVet, och där har man också länkat till Vettpakt. Så Vettpakt har uppmärksammats på olika ställen ute i världen. Och när vi publicerade en artikel i tidskriften Veterinary Record i februari 2014 så såg vi också att besöksfrekvensen från framförallt engelsktalande länder ökade kraftigt, men även från andra länder. Och det är ju en tidskrift som läses väldigt mycket utav veterinärer ute i världen.
Vilka är det då som utvecklar Vetbakt? Ja, först vill jag påpeka att det är ett samarbetsprojekt mellan sektionen för bakteriologi på BVF, VSLU och avdelningen för bakteriologi på SVA. Och det finns många personer som har bidragit, både BMA, alltså biomedicinska analytiker, veterinärer och forskare, som har bidragit med information eller material som vi har gjort bilder av. Veterinärstudenterna kommer alltid med goda förslag efter varje kurs, och det har vi också försökt tillgodose i största möjliga mån efter varje kurs. Sen har vi tillsatt en referensgrupp för Vetbakt för att kunna garantera en viss kontinuitet framöver. Och den består av personer både från SLU och från SVA. Och det är många veterinärer då som bidrar med veterinärmedicinsk och bakteriologisk kompetens. Referensgruppen består då utav Anna Bergfeldt som är veterinär, Liselott Fernström som är BMA ifrån SLU, Sanna Sternberg som är professor och veterinär vid SLU, Gunilla Trovald-Wig som är docent och veterinär vid SLU och jag själv som är initiativtagare och koordinator av projektet. Sen har vi två veterinärer från SVA, Ingrid Hansson och Desiree Jansson som också sitter med i referensgruppen. Och sist men inte minst vill jag nämna Staffan Tam vid SVA som har bidragit med sin kompetens inom databasdrivna webbplatser och utan vars hjälp det här projektet hade varit absolut omöjligt att genomföra. I samband med det vill jag också tacka för ekonomiskt stöd ifrån fakulteten för veterinärmedicin och husdjursvetenskap vid SLU, BVF och SVA. Vi har fått pedagogiska medel från SLU. Forsbergs stiftelse och Sällskapet för veterinärmedicinsk forskning har också bidragit ekonomiskt till det här projektet. Jag vill passa på att påpeka samtidigt att Vetbakt är icke-kommersiellt. Sammanfattningsvis så är Vetbakt då en webbplats med en databas som innehåller information om över 200 bakterier utav veterinärmedicinskt intresse. Och det primära syftet med Vetbakt är att vara en pedagogiskt hjälpmedel för veterinärstudenter och deras lärare. Men alla som är verksamma inom veterinärmedicinsk bakteriologi kan ha nytta av Vetbakt. Och kom ihåg att bildmaterialet får användas för icke-kommersiella ändamål om källan anges. Och hur man använder Vetbakt, det ska jag gå igenom vid nästa tillfälle. Och då ska vi prata dels om Vetbakt som sådant, alltså själva databasen. Men vi ska också prata om de här tilläggsmodulerna. Och jag hoppas vi ses snart igen. Tack för, ska ni ha för uppmärksamheten den här gången.